Vrångö har vi mycket turister. Många livnär sig på turisterna, just att typ kaféer och restauranger. Så det är en stor inkomstkälla för dem. Men det är också negativt lite, just att turismen skräpar ner. Men det är inte bara dem, det är mycket från havet och sjöfarten som skräpar ner. Jag skulle inte säga att det är väldigt skräpigt. Jag tycker faktiskt att man ser sällan skräp. Ibland så ligger det lite fimpar och så, men nej, jag tycker att det är hyfsat rent allmänt. Har du sett mycket skräp? Ja. Jag tycker nog att det är ganska bra, men visst ser man lite skräp ibland. Mm. Nej, det skulle jag inte påstå. Inte vad jag har sett eller vad? Jag vet inte hur mycket jag kan om åtgärderna, men jag tycker det ser rent ut i alla fall, så det är ett bra tecken för det. På Vrångö har vi många åtgärder. Vi sätter upp skyltar och har både sommarjobbare som städar slingorna och allmänna ytor. Och sen tar vi in kommunalt också som andra sommarjobbare som från stan som tjänar extra pengar för sin förening och så, som kommer och städar stränder och slingor och gatorna. Personligen kan jag tycka att det behövs fler papperskorgar. Alltså verkligen. Men jag tycker att det är bra åtgärder. Det är ju många som jobbar liksom med att städa här. Vi har ju städare som går runt på slingorna och plockar upp som ett jobb. Och vi har ju också så här västkustriddarna som plockar upp skräp och ser till att den fina miljön bevaras. Så ja, jag tycker att det är bra åtgärder, fast fler papperskorgar. Ja. Ja, det står ju skyltar lite här och var och vart folk kan slänga sakerna, glas och sopor och så, det finns väl bra. Mm. Ja. Vi vet i alla fall var vi ska slänga grejerna. Plockar upp det, tror jag. Mm. Ja. Jag brukar ofta när jag ser skräp, om jag är ute med hunden, så tar jag upp det och sen kan jag antingen om jag ser mycket så sprider jag vidare, just att säga till att de som jobbar med det att plocka upp då. Sen ser jag någon som skräpar ner, så säger jag till dem så att de får ta upp sitt egna skräp. Vi sorterar ju också där jag bor, allting. Och ja, om jag ser skräp när jag ute och går eller springer, så är det klart att jag plockar upp det och slänger det. Ja, jag tror att det kan vara lättare för turister att skräpa ner med att de bor liksom inte här. Så det är lätt att åka in och sen lite göra sitt och sen dra liksom. Och det är ju många turister som har grillat innan. Men jag tror det är förbud nu mot engångsgrillar och sånt. Men jag tror också att alltså, människor bryr sig väldigt mycket om miljön här i och med att det är en så fin ö. Och det är väldigt mycket, skog och miljö alltså, i allmänhet. Jag tror att det är väldigt många som vill jobba tillsammans för att bevara det fina på ön, ja.